Hej hej och välkommen till ett helt nytt avsnitt här på Inga konstigheter. Idag är Kai med oss, som ni inte ser just nu, för han sitter i ett annat rum. För han ska inte få reda på vad jag säger och tycker om det här. Och vad är då det här? I detta avsnitt. Den är liksom inte god, men inte heller äcklig. Och den här sa jag max på, va? Ja, det är inte en siffra rätt. Ja, formen. Det ser ut som han har blivit lätt överkörd. Och sen har vi den här. Vad skulle du kalla den där i så fall? Det är en superduper cheeseburgare. Idag ska vi ta och testa tre typer av chili cheese. Tre typer av cheeseburgare. Och ska vi gissa vilket märke det är, vilka vi tycker är godast. Und so weiter, und so weiter. Så jag tänker så här, visuellt när det kommer till hamburgarna så tror jag redan att jag kan säga att det här, McDonald's, Burger King. Nej, det där är Max och det är Burger King. Chili cheese är lite svårare, så det måste vi smaka oss fram. Jag tänker att vi börjar med den klassiska donken cheesen. Inte gott, men inte. Donken cheesen har en väldigt karaktäristisk smak. Men ganska salt egentligen. Och det är väldigt bra så här, har man druckit fermenterad druvjuice dagen innan så är det här perfekt. Som hamburgare är den inte så jävla rolig. Men den är god. Det känns som en benchmark. För hamburgare det här. Det här får en 7 av 10. Jag kommer inte ihåg vad jag gissar på den här. Men jag tror det här är Max eller BK. Kan vi kolla? Det här är Max. Den här ser jättetråkig ut. Det här är bara havsjobb. Vi har kritiserat Max ganska mycket för sin estetik och... Bristen av estetik, exakt. Mm. Det här är Max. Mycket saftigare än Donkens. Men den är på något sätt ganska smaklös. Det är som att dricka vatten. Det bara är. Den är liksom inte god, men inte heller äcklig. 5 av 10. Det här är så mitt mellanmjölk det går, så att säga. Sen antar jag det här är Burger King. Snabb analys. Jävla, alltså... Köttet. Hallå? Men det här är Burger King, det känner jag på smaken. Försöker se på Ida om hon reagerar. Den här är som Maxen, men torrare. För Maxen har dressing på sig. Det här är som ett mellanting mellan de här två. Då är det en sexa. Nu gör vi så här med de andra. Ät först, kolla på dem sen. Okej, dags för chili cheese. Det här kommer bli svårt. Jag tänker dock att det här är McDonald's, för det här är Tops. Mycket ost. Inte så mycket chili. Då känns det McDonald's. Sen har man ett hålrum här, så det skulle lika gärna kunna vara Max, tänker jag fördomsmässigt. Jag säger Donken. De är ganska tama chilimässigt. Jag skulle säga 5 av 10 på dem. Har vi nästa här. De är lite mer, typ samma färg, men mer som en nugget än som en topp. Jag tror nästan det här är BK. Fan. Mer punch än vad de första hade. Mer chili liksom. 5 på den, va? Det är en 7 på den andra. För det var lite mer chili hetta i. Sist men inte minst så har vi de här nissarna. Som är lite mörkare tror jag än de andra. Nu gör vi så här med de andra. Ät först, kolla på dem sen. Jag var jättetam, ja. Eller så är jag bedövad i käften. Kommer en jävla bismak nu. Och det är inte honung. Jag skulle säga Max Burger King. Ja, och de här var starkast och det tycker jag är godast. 8 får de sista. Nu kan jag få titta på dina lappar nu då. 1 rätt. Du kör Max på den. Ja, då är det. Säger sig självt. Okej, det här är Donken. Fan! Ouch! Jag som känner mig som en chili cheese-proffs liksom. Och den här sa jag Max på, va? Ja. Ja, det är inte en siffra rätt. Nej. Nu skäms jag. Och gillar ni att jag skäms, då ger ni det här klippet ett tumme upp. Glöm inte att kolla in också länkarna i beskrivningen, så kan man köpa så här fina t-shirts och förkläden. Det här är inte en t-shirt, det är ett förkläde. Så ska jag ta den här, så får Akai att försöka se om han är bättre än mig. Nu ska jag gå och äta. Hej. Hallå! Ljud på. Det är ett helt smörgåsbord med grejer här. Det är
Det här ser man, det är den klassiska donkenformen, brödet kör man på. Mycket senap på den här, alltså. Inte så upphettad så, alltså. Jag tycker köttet, alltså, det är ju väldigt komprimerat, alltså. Det är inte så stor kötthalt på just den här, skulle man säga. Men som cheeseburgare, ja, det får nog en sexa. Och just märket skulle jag säga, det här är ju den självklara donken, alltså McDonald's, alltså. Just att på köttet, men även på brödet. Det här blir ju betydligt mycket svårare, skulle jag säga. Ja, formen, det ser ut som att man har blivit lätt överkörd. Det här tycker jag nog bättre om. Det är lite mer sallad, lite mer grönt. Kontra då denna burgare som har, tror jag, bara gurka i sig. Ja, vi tar väl en mer fräschare smak. Och jag tycker, alltså, mer kött, alltså. Det är en rejälare biff. Men fortfarande lite smaklös. Alltså, det finns ju lite dressing här ändå, eller någonting. Det är nog mer bang for the buck för den här, tror jag. Det här är en sjua, ska jag säga. Jag vet inte faktiskt vem som gör den här. Jag tror det här är Max. Jag tror det är det. Jag är inte så förtjust i gurka. Och den här har inte den här äckliga, sladdriga gurkan i sig, tror jag. Nej. Rass in på nästa. Den här känns tyngre. Åh nej. Jag fick gurkan. Jag skulle säga rätt så torr. Ja, det här får man nästan doppa i någonting, alltså. Alltså, det finns ju fortfarande mycket klet i den, alltså, men köttet var mycket torrare i den här. Risken är att den, kanske köttet har legat för länge och då torkat upp lite. En fyra. Och det är Burger King då, som är giltiga på den där. Jaha, ett smörgåsbord av chili cheese här. Det här är ju jättesvårt. Svag chili, det får en, alltså, antingen smaksak ifall man vill ha starkt eller ifall man vill ha hetta. Jag skulle vilja ha lite mer hetta. Det här är en fyra och jag tror att det är McDonald's, tror den i alla fall. Ta på nästa här då, lite mjukare ska jag säga. Det är ju verkligen mer för chili kontra vad det här, det är bara någon gegga. Men inte så väldigt mycket hetta. Med mer renare smak kan jag nog säga. Och jag tror att det här är Burger King. Tror det i alla fall. Men jag skulle nog säga att det är en sexa på den här. Åh, för fan till. Det här var en klar åtta. Det här var det sting i. Ja, det är det Max kvar då? Och det här är sting i. Ja, det här är en åtta. Jag tror jag höjer den till nio. Ja, faktiskt. Det här var... Nu kör vi hela vägen. Jag tror att vi börjar med hamburgaren först då. Den här är ju solklar. En McDonald's. Det här är Max. Och det här är Burger King. Mm. Det här blir jättespännande. Vad det här kan vara. BK. Jaha. Vad det här var. Ja. Och Max. Okej. Men jag tror att ifall jag ser det här så tycker jag nog att Max-produkter är nog de bättre, ska jag säga. Ja, du. Hur gick det för dig? Jo, jag skulle säga bra. Som sagt, jag har ju haft innan det här testet så har jag alltid haft en favoritkedja. Mm. Och det visar ju testet att det stämmer ju. Okej. Okay. Så det är Donken då som är din? Nej, det är det inte. Max skulle jag säga har bäst smaker. Chili cheesen har det mest kryddiga och mer... Där har du chili i, alltså. Det är hetta i det. Och vi börjar med hamburgarna då. Som jag tycker, alltså, man bara kollar köttet, alltså, det är ju, jag vet inte om det är en lövbiff eller vad jag har fått här, alltså, den är ju tillplattat, alltså. Mina här är, ja, det känns mer rejält. Mm. Den är så klassisk cheeseburger. Jo, men det är den här kemiska smaken. Ja, det är där man vill åt. Nej. Ni hade alla samtliga rätt på hamburgarna. Mm, snyggt. Värre är det då med chili cheese. Liggen hade tre fel. Akai hade två fel. Mästa, så du vinner mästa. Med ett poäng? Ja, nej. Jag känner ju på mig det. Av oss så är det jag som är finsmakaren. Du fissmakar när vad du är. Alltså, det var ju bara tur. Nej, alltså jag har mer... Du hade ju två fel! Jag har mer utvecklade smaklökar än vad du har. Ja, men du hade två fel. Det är liksom matematiskt sett så hade du bara tur. Vet du vad vi gör? Så har vi den här lilla här. Så. Och sen har vi den här. Vad skulle du kalla den där i så fall? Det är ju en superduper cheeseburgare. Så trycker vi till lite. Mm.
Det här ser ju ut som en massaker, ska jag säga. Mm. Blev det den godaste burgaren jag ätit någonsin? Mm. Nej, skulle jag säga. Men den var rejäl. Mm. Jag, kära tittare, vad tyckte du om det här? Lämna jättegärna en kommentar. Kommer du med förslag på saker vi kan blindtesta? Glöm inte att prenumerera och tryck i den lilla klockan där också, så får ni en notifikation när vi släpper nya klipp. Kolla in vår webbshop och så tackar vi Kaj för idag. Mm. Tack, tack. Hej. Hej. Aj, kula.